Så vad vi har gjort här nu i en vecka är att vi har börjat ta fram 10 stycken armaturer formgivna av 10 stycken formgivare, oss själva och 5 till som vi har bjudit in. Och tillsammans ska det här, förutom att bli en kollektion armaturer, också bli en ljuskrona som på ett sinnligt vis, hoppas vi, förklarar processen fram till det färdiga föremålet. Så pedagogisk formgivning är vad vi ägnar oss här den här veckan. I ett sånt här projekt så känner vi att vi ville ha en blandning av människor som kan materialet för att liksom någonstans vara effektiva i det. Vi ville också tycka att det var roligt att jobba med formgivare som har en koppling till bruken här nere. Och sen är ju vi själva lite olika kunniga om glas, så att vi fick också med oss då människor som kan lära oss och hjälpa oss i vägen fram där. Sen måste jag lägga till, vi gjorde också ett val och det var ju Monica Backström som vi tog med i projektet och frågade, vilket jag var så blyg. Det tog jättelång tid innan man liksom vågade ställa frågan om hon ville vara med, men hon har ju en sån absolut och liksom lång koppling till den här platsen och till Boda glasbruk. Och hon har också, hennes arbeten från 60-talet här har ju inspirerat otroligt många inom glasvärlden idag. Jag tänkte, jaha, nu ska man sätta sig upp på cykeln igen. Kanske blir trehjuling istället. Men det gick jättebra. Eller det behövs ingen tanke eller så. Det sitter ju i ryggmärgen när man har hållit på så länge som jag har gjort. Det är 40 år i glas nästan. Ja, det har gått bra för alltså en lampkupa, det var ju självklart, det är ju som ett stor glödlampa, så den var ju noll problem. Den andra var lite mer problem med, för att det är en stor inbuktning i botten, för jag gjorde mycket det på 70-tal, jag gjorde mycket med inbuktningar i botten som sen försilvrade, så jag var väl den som började med försilvrat glas som idag. Alla designer använder mer eller mindre. Och den tekniken är ju lite bortglömd kan man säga. Så jag fick ju vara med mycket i hyttan. Det är klart man har tittat mycket på glas och glasform, men jag har inte jobbat med materialet. Så att det är ju helt nytt. Man har en idé och sen så pratar man med den med blåsarna och tekniken eller glasmänniskan på golvet där, hur man ska kunna nå fram till det. Och de har en idé tillsammans, då kanske inte det funkar, då får man göra om, testa en annan idé, och det måste hela tiden vara varmt. Så att hinna med allt det man vill i den här vändan innan det glaset svalnar av, det är det som kanske är utmaningen. Där är en lampa i vägen. Varje liten prisma i den där ljuskronan är liksom, alla har gjort sitt yttersta i varje prisma, då är det ju, det blir ju jättefint förstås.